Välkomna till ett nytt avsnitt av Shots and Pots. Och idag så är vi faktiskt inte så långt från Stockholm och ska jaga rådjur och vildsvin. Och det ska bli hur spännande. Så jävla härligt. Det här är alltså relativt ojagad mark. Och vi befinner oss idag på Berga Naturbruksgymnasium. Som har alltså en linje här med lantbruk, viltvård och jakt. Lite av en paradisskola som man kan ja, säga. Ja, precis. Och idag anordnar eleverna deras första jakt ever. Så jävla coolt. Jätteroligt. Skitspännande. Så de är jaktledare, de är passutsättare, de hämtar vilt, de är drevkarlar. De är lika nervösa som vi är taggade. Ja, så det kan ju bara bli riktigt bra det här. Ja, det här ska bli skitkul. Häng med på resan som vi gör tillsammans med Berga Naturbruksgymnasium. Rökjäppan! Kika in. Vi ska sätta ut pass nu, eller hur? och då tycker jag svänning. Johan står och förklarar för eleverna här hur de ska gå i såten. Allt är nytt för alla. Det här är alltså första gången de någonsin organiserar och arrangerar en jakt. Idag då så är Helena och Cassandra jaktledare ihop med mig. Sen vi har Adam. Var är du? Där. Är hundföraransvarig. Och har hand om hundgångar och så vidare. Jaktledningen förutsätter att alla papper är i ordning. Det vill säga licenser och jaktkort och så vidare. Varje skytt ansvarar också för sina avlossade skott. Och ha alltid kulfång. Skog och stenar räknas inte som kulfång. Utan mark eller en kulle med växtlighet är det som gäller. Det är fan fantastiskt idag, alltså det är så jäkla vackert. Lite dämpat, lite fuktigt, vackra färger, skön temp, det är typ 14 grader ute. Helt magiskt. Daniel står 200 meter bort, in i en liten vik här på åken. Och han sköt just på ett vildsvin. Får vi se hur det gick. Alltså klumpfot deluxe. 17 kilo per doja. Och det här, fan, plocka upp plast. Jävlar. Får vi höra nu? Vad hände? Jag såg ett vildsvin springa mot dig, så hörde jag en smäll. Nej, det sprang inte mot mig, det sprang där borta. Nej, men jag hade den på... Det var på gång. Men jag stod så jävla illa till. Var är det någonstans? Ah.
Alltså out of the blue så kom ett rådjur ut bakom oss. Ut på fältet. Helt oväntade som att vi stod här. Så det bara skuttade lite lugnt. Så fick jag in en träff. Mitt ute på fältet. Och det la sig. Precis i åkerkanten. På andra sidan fältet. Bra start. Här kommer vovven. I spåret här. Kommer få sin belöning snart. Slicka lite blod och sånt. Nej. Nu har du missat det. Åh, tog spåret vägen. Alltså, helt bisarrt. Två biglar kom här. Bakom mig och Svante. På 8-10 meter. Jag har inte hört ett ljud, men Svante sa nu, Svante som filmar som går här på skolan, att han hörde någonting bakom sig. Så att, ja. Ett rådjur helt enkelt passerade bakom ryggen på oss. Jag hade fullt fokus här. För jag hörde inga hundar då. Ja, så kan det gå. Vad störigt alltså. Där smalde. Där sticker rådjur ut i väg. Norrut. Det som kom på oss. Men det var in... Ja, där är till. Nej. Ingen läge på det rådjuret. En bredsida där har ändå suttit runt. Se om det viker upp mot Daniel här. Jag såg någonting passera här. Kan inte se vad det var. Ja, jaktdagen, den lider mot sitt slut. Men först måste vi förstås gå fram och kolla på rådjuret. När vi kommer fram så ser vi att den stackars geten, den har fullt med älgflugor i skägget. Alltså det är vidrigt. Och de här äckliga krypen, de har alltså borrat ner sig som ett bockskägg. Eller ja, getskägg blir det i det här fallet. Riktigt snuskigt. Och här ser man tydligt också hur sommarpälsen börjar lossna och under där så kommer den tjocka vinterpälsen fram. Det var en jävligt lyckad dag. Fantastisk dag. 6 rådjur och en räv ligger. Ja, och du sköt? Ett rådjur, ett smaldjur. Och jag sköt en ett bok. Rådjur, en bock, ja. Utan horn. På samma drev bredvid varandra. Och på samma vis, ja. Faktiskt. Det var jätteroligt, faktiskt. Lustigt. Att, en lyckad dag. Ja. Gör det med det trevligt. Ja, det var helt grymt. Så jävla fint ordnat. Gulaschhoppa till lunch och sockerkaka till efterrätt och allting. Fin viltparad. Magiskt. Lätt vind, fantastiskt 14 grader väder, varmt, liksom. 14 grader och så är det lite halvmuret, men ändå otroligt varmt. Nej, så jävla grymt. Hoppas ni också njöt av den här otroligt korta filmen. Ja. Hej då! Trevlig helg!